introduktion för att få en känsla för vilka vi pratar om och vad det är vi ska diskutera framöver. Så vårt upplägg framöver är ju att börja tratta ner för att kunna diskutera och bli lite mer handfasta i vad kan man göra? Hur skulle man kunna jobba vidare med frågan? Mm. Och nästa föreläsare som jag tänkte introducera, som Gunnel introducerade för er förut, så har vi ju jobbat länge med, med det här upplägget. Och vi letade lite, för vi ville liksom få en inblick i verkligheten. Hur ser det ut där ute? Jag som har liksom ett administrativt arbete kände inte riktigt att jag kunde sätta den tonen. Och vi letade och letade, och så en dag så såg jag ett tidningsuppslag. Och där såg jag Christian, helt enkelt, från polisen. Och jag läste artikeln och jag kände så här, det här, det är ju precis den ögonblicksbilden vi behöver. Och sen när hon mejlade mig då och jag letade vidare och hittade fler artiklar, så kände jag mig som matadoren på julafton. Honom ska vi ha! Vilken introduktion du får nu, Christian. Ja. Jag tänker att du får presentera dig själv, Christian. Men jag tänkte fråga dig, din trygga vuxna, när du växte upp. Finns jag med egentligen i denna helvetesapparat? Ja, det nickas. Mina trygga vuxna var två stycken mjölkbönder utanför Linköping där jag fosterplacerades när jag var 11 år gammal. Birgitta och Gösta, mycket trygga och stabila människor. Ska vi stänga av stråkmusiken där? Det var vackert. Så var det. Välkommen. Tack. Christian Fredén, gruppchef, gränspolisen Stockholm för något som heter ensamkommande gruppen. Eller föreståndaren för barnregistret, eller pedofilen, eller vad man nu har kallat mig genom åren inom polismyndigheten. Vi har något rå humor, oftast rolig, tycker jag själv. Lite olika epitet. Det här är en typisk gatubild från i somras. De här killarna har vi jobbat massor med. De blir glada när de ser mig och min Marocco-keps med den marockanska flaggan på. De tycker att det är tryggt med en vuxen man känner igen, som de kan känna att de vet hur jag kommer att bete mig. Det är lite motsägelsefullt. En polis som tar med dem för pissprov, som kollar deras rätt att vistas i riket. Det säger lite grann om hur utsatt deras verklighet är och deras behov att ha en vuxen i sin närhet, och det är flera här som har sagt det. Intressant. Det här är min verklighet, det är ingen sanning. Det jag kommer att säga, det jag ser. Och den här tycker jag är lite viktig, så ni inte börjar kasta äpplen och tomater. Kalla mig en massa tillmälen. Jag tog av mig mina kängor, så jag inte ser ut som en Sverigevän. Ni får ursäkta humorn, jag är lite så här. Och jag ler inte alltid när jag skämtar heller. Man får visa sig fram. Två grupper människor träffar jag. Och jag jobbar då bara med ensamkommande killar som rör sig i Stockholms riskmiljöer. Och det är de jag träffar som jag kommer att prata om. Inte om de 23 500 afghaner som sköter sig. Vi fick faktiskt 24 000 ensamkommande afghanska ungdomar under hösten 15. Så det är de jag träffar. Och det här är de principer som jag har trattat ner, som jag ser som generella grundpunkter. Det stämmer inte in på alla, men lite så. Och jag ser att ni nickar lite grann, en del känner igen de här sakerna. Jag har varit ute lite grann på boenden, men jag försökte hålla mig undan ifrån deras hemmiljö. Att släppa in en polis är inte helt enkelt om man nu ska träffa mig ute på gatan också. Det ska vara en liten trygg tillvaro, fri från polis. Jättestudiemotiverade är de afghanska ungdomarna. Jätte. De lär sig svenska jättesnabbt. Och det är också en markör för mig. Kan man inte flytande svenska och är afghan efter 2 år, då har man haft problem på något sätt. För att alla är så motiverade att plugga och vill göra någonting. Låt dem somna in, var någon som berättade och pratade med mig om under våren 16. Då hade vi sett, jag backar lite grann, jag träffar de två första kinesbarnen som jag kallar dem, hösten 2016.
2012. Sommaren 2012, då jag började på Klara närpolis, nere på Plattan. Som ny polis. Jag har bakgrund som högstadielärare i 13 år. Och sen så blev jag polis på gamla dagar. Nära pension. Och nere på Plattan så träffade de här kinesbarnen som inte alls var kinesbarn. Utan det var afghanska pojkar av folkgruppen Hazara. De var 18 år då och hade fått uppehållstillstånd. Och var väldigt kontaktsökande. De ville gärna bli kroppsvisiterade och stå och prata en stund med mig. De kunde stå i kö för den här kroppsvisitationen och bli arg om någon gick före. Nere på Plattan är det massor av kroppsvisitationer som ni kan förstå. Skandinaviens största drogscen och det är massor med knivbråk hela tiden och annat. Och de här var väldigt kontaktsökande. Jag förstod inte det överhuvudtaget. De här killarna hade precis fått sitt skyddspaket indraget. Man hade fyllt 18. Man kanske hade en träningslägenhet, men ingen god man. Ingen boende med de trygga personalen och socialen hade börjat backa ur. Och nu ska man klara sig själv. Och det gjorde de inte. De här killarna gick ner i ett missbruk som senare blev ett heroinmissbruk. Så under ett halvår hade vi 10 killar som rökte heroin bland de afghanska killarna. Det tyckte jag var jätteoroande. Åter till 2016, då tog vi 6 stycken afghanska pojkar på 2 kvällar på bargärning som rökte heroin under 18. Då började jag att tänka lite grann när jag kontaktade, en utav 2 gånger, kontaktade en reporter vi hade haft ett reportage med på Rapport. Han kom ut och gjorde ett inslag. Och då varnade jag för att nu började likna någon slags epidemi. Det här är otrevligt, otroligt obehagligt med så många afghaner som började med heroin. Fick en del skit för man får inte skuldbelägga alla, vilket inte var intentionen. Så kommer vi 1 år senare ändå, våren 17, då börjar Uppsala och reagera. Då så säger man att vi har 100 afghaner som röker heroin, bara i Uppsala. Så jag var lite tidigt ute. Tyvärr så fick vi inget gensvar just där och då. Och det är intressant att höra det som, nu ska jag se vad du heter från Linnéuniversitetet. Er studie är väldigt intressant och jackar i lite grann. Problemet med de här killarna är att de inte känner till myndighetsstrukturen eller vågar inte söka den hjälpen. Så jag tror att vi har en siffra, det är min lilla bedömning, som inte vågar söka vård eller gör alldeles för sent. Vad är det för droger? Det är som du säger också här, cannabis är absolut vanligaste. Och sen så går man över på möjligtvis tramadol, en opiat, eller så går man på heroinet. Så man röker heroinet så är det inte så farligt tycker man. Tariak, som de kallar det i Afghanistan eller Iran. En omskrivning för opium. Och jag säger att de flesta killarna har absolut ingen erfarenhet av droger när de kommer hit. Det är min bestämda uppfattning. Många pratar om att i Grekland börjar man, för där är det någon slags mellanlandning i smugglarresan. Och där måste man tjäna ihop lite mer pengar. Och smugglaren säger att nu är dina pengar slut, så här kan du betala av. Kan du dra ner brallen och ha en del betalning. Det finns en hel del övergrepp som vi har hört. Återigen dåligt med statistik på det området. Mycket svårt att få folk att prata om de här sakerna. Men man börjar inte oftast i Iran eller Afghanistan. Det är på vägen eller här. Det är min bild. Så säger de till mig, Christian, jag slutar med heroinet nu. Ja, du går på alltså på tabletter nu. Ja, och det gör jag. Och då blir man aggressiv när man kör tramadol. Och då blir en annan brottslighet och så vidare. Så är det en ond cirkel. Så en liten knapp. Och sen det här med att komma till sjukhuset. De ringer flera gånger och frågar, kan jag få komma till sjukhuset? Och med sjukhuset menar Mariehund vid Sankt Görans sjukhus. Och det är det här jag menar, man vet inte inom gruppen. Eller så snackas det så mycket skit inom den egna gruppen för att sänka varandra ensam i sitt missbruk, eller vad det nu är. Gode män kanske kämpar för att sprida information om myndighet i Sverige, likaså SOS och boendepersonal. Så är det någon kompis som säger, nej men du får ingen hjälp, och så söker man inte hjälp. De ringer och frågar, får jag komma till sjukhuset? Alltså Maria Ljungdom, ja men det är bara att gå dit. Är du snäll och trevlig? Hur påverkar det? Ja men det är klart jag är det. Ja, bra. Och så ringer jag då ett samtal. Det kommer en kille nu, han är 17 år. Opiatmissbrukare, trevlig på rösten. Bra, då vet vi. Att de inte vet, hur kan vi råda bot på det? Att de har kunskap om myndighets Sverige. Likaså att det finns 3000 euro i återetableringsstöd som kan utbetalas om man då frivilligt åker hem till Kabul. Det är också väldigt spridda skurar i hur den informationen tas emot och sprids. Det största återetableringsstödet bland de europeiska länderna. I
finns det många som tycker att de här killarna ska få stanna. Det är inte det jag står och propagerar för eller emot. Men jag menar att ryktesspridningen och informationen inom gruppen är svår. Det finns en drogproblematik i hemländerna. Jag pratade med en underrättelseofficer från CIA som jag träffat på någon konstig tillställning. Han hade jobbat i Afghanistan. Och i USA och i underrättelsekretsar så berättade man att efter Afghanistan-kriget så fick man in massor med heroin till USA. Och man tror att det kommer från hemvändande soldater som tog med sig hem. Det här är då tredje och fjärde hands information. Man vet att USA har en jätteopiatproblematik och det finns massor med opium i Afghanistan. Fortfarande så tror jag inte att de börjar i hemländerna utan är på vägen hit. Morteza var en av de första killarna jag träffade. En kampsportkille som hade tävlingslicens som var jätteduktig, trodde på honom till 1000%. Känslig själ och hade massor med trauman. Han yttrar de här sakerna när jag hälsar på honom på ett fängelse. Han hade fått sin första längre straff på 1,5 år. Det här, vad hade du velat ha när du kom? Det här var hans direkta ord. Och det var jävla med stora bokstäver. De drar ner varandra när man är inne i missbruket. Det är inga konstigheter. Väldigt tydligt för honom. Och just fritidsaktiviteten. Trygga vuxna utanför flyktingkretsen. Inkludering i samhället via sport. Vi vet ju om de här sakerna. Uppsala gjorde ett uppställ. Jag ska ta det innan jag går in på Marocko och jag har en liten stund kvar. Uppsala sa lite olika saker. Polisen sa vi har massor med heroinister bland afghanerna. Av 700 boende afghaner har vi 100 som vi tror använder opiater. Socialtjänsten säger att vi vet inte om det ni pratar om överhuvudtaget. Men man träffades och man möttes och satt igång en insats 4H. Och jag trodde det var en liten kursgård för kaniner, men det var en insats. Vilken var väldigt effektiv. Socialtjänsten stängde ner en hel avdelning för ordinarie verksamhet mitt i city. Satte dit socialsekreterare med myndighetsutövning, behandlare precis allting. Och polisen satte dit ett 40-tal poliser under totalt 8 tillfällen tror jag man hade där. Gemensamma insatserna. Under första kvällen släpar man in 24-25 stycken, 24-25 afghanska pojkar på pissprov och 80% av dem var positiva på någonting. 7-8 stycken var på opiater, det var första kvällen. Och man tog LVU, LVU-6er på löpande band och man satte folk i behandling och man satte igång och förde statistik. Så man slutade kasta paj, man träffades. Man gjorde upp strategier, hur ska vi hantera den här problematiken. Det är det enda som jag tror funkar när vi pratar om en beroende problematik på det sättet. Då har jag inte berört deras asylfråga, för den är problematisk, minst sagt. Jag måste nog beröra den ändå, för det blir så mycket frågor. Jag träffade 3 stycken riksdagsledamöter för 2 veckor sedan. Moderaterna säger, hur många kan ni verkställa hem till Afghanistan? Och Centerpartiet och Miljöpartiet säger, vad sägs om en amnesti istället? Ni vet ju den frågan. Den är ganska så het just nu. Jag säger att vi har verkställt 70-80 stycken afghanska ungdomar i år. Och det är flera tusen som ska hem. Jag säger att vi kommer aldrig ha de resurserna att kunna verkställa. Vi ska gå in på ren resursfråga. Kan vi verkställa? Ja, väldigt få. Finns det några pengar? Har vi något stöd att ge dem? Ja, vi har det här återetableringsstödet. Det är ganska mycket pengar. Ungefär 6 månaders uppehälle i Kabul, säger man. Är det farligt i Kabul? Ja, ibland. Ibland är det okej. Det är frågan. Jag väljer att se de här killarna som en resurs. Har man lärt sig språket så snabbt, är så studiemotiverad, så anser jag att man ska klassa dem som en resurs. En tillgång. De har kostat i runda slängar 1 miljon per gubbe och år för samhället hittills. Ganska stort slöseri att skicka hem dem då, kan jag tycka. Så lämnar vi det. De marokkanska ungdomarna, nu svänger det vilt. Det här är från Tanger eller så är det Ceuta. Det är en grupp som är otroligt väsensskild från afghanska gruppen. De är entreprenörer brukar jag säga. De har klarat otroliga saker att ta sig genom Europa hit. Ibland har de fått hjälp. Och man kan inte bara
trycka in alla i epitetet gatubarn. Det är helt missvisande. Jag pratade med den här forskaren Nadja Duman och hon delade upp det lite grovt enligt de här tre punkterna. Det tycker jag vi ser ganska så tydligt. Har man en helt tom blick, en ungdom som skyggar tillbaka om man ska sträcka ut en arm, fine. Tandrad som en missbrukare, då förstår man att den här killen har varit ute i en gatusituation, har varit ett gatubarn länge. Vi har killar på gatunivå i Stockholm som sniffar lim nu, de har inte haft förut, och så vidare. Sen har vi killarna som är medelklasskillar, artiga, vill helst bjuda på kaffe när vi är ute på och träffar dem på McDonalds. Alltså det är en sån otrolig spridning. Kan inte prata om gatubarn hela högen, det är totalt fel. Det här är Ceuta, en spansk enklav på marokkansk mark. Här finns stängsel, minst sagt. Det här är då gränsen mot Europa. Här ska man då passera det här nålsögat. Just nu så hör vi mycket från killarna som har blivit verkställda, alltså ett verkställt utvisningsbeslut. De har blivit bortkörda från Sverige och de har hamnat, sitter och väntar i Ceuta eller den andra enklaven Melilla och väntar på att få åka igen. Alla ska till Sverige, det är vår underrättelse. Sverige är destinationen som man ska till. Varför ska man till Sverige? Sverige är inte rasistiskt. Polisen är snäll. Man kan göra bra business. Man åker inte fast. Det är både upp och både ner. Man går med hundar och söker igenom varenda trailer. Killarna berättar om kompisar som jag också har träffat, en av dem som återvänt och försöker åka över sundet igen, hamnar under ett lastbilshjul och det låter som en ballong när bröstkorgen sprängs. Så här har många gjort sin resa över. En kille försökte, jag pratade med kollegan som var nere, kom hem från Ceuta precis. En kille försöker tre gånger på en dag att komma över. Det är sånt otroligt sug att lämna Marocko. Det gemensamma i den här spridda grupperingen är hopplöshet i hemlandet och drömmen om Europa. Det är gemensamt och sen är det helt skilda syften till varför man lämnar. Den absolut vanligaste brottsligheten bland den marokkanska gruppen och den marokkanska ursprunget är den absolut vanligaste. Man säger annars olika nordafrikanska länder, men genom tolkar och genom annat så vet vi att det är Marocko som de flesta kommer ifrån. Fickstölden är absolut vanligaste. Man vill inte synas, man vill inte bli våldsam, man vill köra sina fotbollstrick, sina danstrick och lura av någon full svensson sin mobiltelefon i en krokö eller i tunnelbanan och så säljer man den till någon härare någonstans i Rinkeby och så har man fått in en 500 och så skickar man hem. Man är familjeförsörjare. Det är alltid en mamma någonstans. Pappan hatar man eller så är han död eller så är han missbrukare eller allt samtidigt. Märkligt nog, men mamman finns alltid där och någon syster som man ska skicka hem pengar. Det kan man dö för. Så det är det absolut vanligaste. Fixtjuverierna där. Jag brukar säga till dem, för en del är duktiga på klockor, att den här klockan kostar 99 spänn från Claes Olsson, så titta inte ens på den. Du får inget för den. Och garvar dem lite. Men vi vet ju vad de gör, det är ett spel. Men man måste skilja på den personen jag har framför mig, de sakerna han gör, självfallet. Inga konstigheter. Sen blir det så, går man ner i ett tyngre narkotikamissbruk och marokkanerna går från hasch till Iktorevin, Ribotrin, benzodiazepiner. Då kommer aggressiviteten, då kommer grövre brott. Lågvattenmärket är ju såklart grov våldtäkt på Fåfängan, höjd parkområde i Stockholm, för 2 år sedan. Och huvudmannen fick då 9 månader LSU, vilket är ett skämt såklart. Och där kommer också åldersfrågan in. Åldersfrågan ska vi inte stöta pannorna ihop, men den är komplicerad. Och jag har den från ett litet annat håll. Varför vi behöver åldersbedöma. Det här är en orsak. En liten Omar till vänster. Som är en liten rädd pojke. Och används av de äldre till kriminalitet. Hot om våld. Löfte om beskydd. En jättehierarki inom gruppen. Rundar om jag står nära högtalaren så. Funkar. Han säger att han är 11, jag bedömer att han precis har kommit målbrottet, kanske 13, men ungefär där. Och så har vi pojken till höger, inte misstänkt alls, det är bara en jämförelse. Åldrarna är svåra. Och inom gruppen så finns det grovt kriminella seriebrottslingar som direkt fångar upp nya smågrabbar när de kommer till stan. Det är väldigt tydligt för oss. Små
små grabbar, de kan säga till oss, nu måste ni ta den här nya Hamza som har kommit. De stora grabbarna håller på och försöker fånga honom. Och vad är det man använder de yngre till? Ja, såklart till sexuella aktiviteter, men främst till brottslighet. Fasadklättring, bostadsinbrott, mobilstölder, väldigt vanligt. Det var med en artikel i Svenskan i veckan här där en av våra killar kom och varnade. Han hade blivit utsatt för människohandel, tyckte vi. Tyckte inte åklagaren som drev det till grovt narkotikabrott. Han vittnade i det här. Han hade tvingats att bära massa nark. Man hade 8 kilo hasch i beslag. Han hade talat till sig genom hemlig avlyssning 50 kilo till. Blir fällande domar på 3 landsmän. Nu sitter han ändå i förvar, har inte något skydd av myndigheterna och ska utvisas och är hotad på förvaret av äldre landsmän som vet att han har pratat med polis. Väldigt, väldigt utsatt. 2 flickor har vi haft. Visst blir det en trevlig stämning? Ja. Det blir tyvärr så. 2 flickor såg vi här från Barcelona-trakten som var uppe och vimsade runt. Och det var 6 mot ersättning enligt vad källorna sa. Och fick någon joint här och någon stulen mobil där mot någon avsugning. Och så såg det ut i 2 veckors tid innan vi lyckades få till ett snabbt LVU och en CIS-placering på båda flickorna. Och sen hemtransport. Och varför är vi då snabbare eller varför fungerar det snabbare med tjejer? Det är ju såklart att de skulle placeras och tas om hand, men pojken är i samma situation. Jag brukar prata om Amerikabrev. Nu är jag född på 70-talet, tror det eller ej. Och läste i skolan om Amerikabreven där svenskarna åkte till USA. Drömmen om det nya och man skickade hem sina brev. Här är det gott att vara. Här finns det guld och gröna skogar. Så gör våra marokkankillar också, såklart. Det här är deras Facebook-sidor. Finns på alla deras hemsidor. Massa pengar, massa mobiler. Ofta så är det någon kläd, någon dress, Adidas uppifrån och ner, eller Nike, eller Lacoste är väldigt poppis. Marokkanska flaggan såklart. Det är en pullfaktor. Här är det bra. Och sen att de flesta killarna säger att det här är inte som vi trodde att det skulle vara. Det blev inget bra. Man är tonåring också, man tänker kortsiktigt. Och där berättar jag lite grann om den här killen med människohandelsärendet. Kontentan för oss som polis är när de kommer till oss och berättar så här ligger det till. Då måste vi lyssna och då kommer det kosta resurser. Det tog 6 spangrupper från en länsenhet 1 månad att hitta den här första gärningsmannen. Och man har med teknik, mobila, telefonmaster och så vidare för flera miljoner i kostnad. Och så hittar man den där till slut. Och samtalslister hittar den biten. När de pratar måste vi lyssna och vara beredda att agera. Processioner pratar de inte med oss om, såklart. Det är väldigt skamfullt. Dessutom, allra sist, vår afghanska poliskollega pratar man inte om som afghansk ungdom. Det är väldigt skamfullt. Då pratar man hellre med mig som svensk. En afghansk kille berättade det här för en månad sedan. Jag, bara den här killen, kände 8 killar som prostituerade sig i Stockholm. Bara en kille. Jag kan inte säga mig på grundval av det hur stort problemet är. Men det här är också en effekt av asyllagarna. Man drivs ut i en kriminalitet och en utsatthet blixtsnabbt. När man inte har något boende och ingen dagersättning längre. Vi pratar om en utsatthet också. Hej var det går. Gruppen ensamkommande är en lätt tillgänglig grupp för olika krafter. Någon ordförande för någon obskyr MC-klubb var delägare i HBBM i Stockholmstrakten. Någon annan är en radikal salafist och jobbar på ett HVB-hem. Varför gör man det? Kanske bara för pengar, kanske för ett inflytande. En pedofilring knäcks i södra Mellansverige där man i samtalslistor berättar att man planerar att röva bort ett flyktingbarn eller en flyktingungdom för ingen saknar dem. Man erbjuder någon att kasta en handgranat. Alltså det är en grupp som många vill åt. Ett par killar har kommit till mig och berättat att det är män med skägg som vill att de ska åka till Syrien. Man kommer att ge dem en månadslön som går till mamman hemma. Det är spridda skurar, det är en lätt grupp att försöka nå från olika håll. Eget ansvar förstår ni själva. Man kan inte ursäkta om någon begår brott. Men det här är en problematik som är spretig med den här gruppen. Och det är ungdomsbrottslighet. De yngre får göra skitsakerna straffritt och de äldre styr. Och det är
löfte om beskydd och lite pengar och ibland frivillighet. Och skillnaden som ni ser, man får inte stanna, man har ingen förtroende för myndigheter eller väldigt liten. Om man pratar med myndigheter och har fått fastslaget här, då får man ändå bli utskickad ur Sverige. Så det är en ganska mörk syn. Vad gör vi? Vi har socialsekreterare från något som heter Ungdomsjouren fram till Stockholm med i polisbil en gång i veckan. Då försöker vi att hejda oss lite och vara ute flera timmar istället för att gå ut och hitta någon som är narkotikapåverkad efter 5 minuter. Vi går alltid fram först. Alltid kroppsvisitationer, alltid en inre utlänningskontroll. Vem är den här personen? Vad finns det för äldre i gruppen som kan se dominanta ut? Vilken av ungdomar kan vara efterlyst för ett LVU eller liknande? En tredjedel av dem vi påträffar är avvikna från någon slags boende och efterlysta. Och det är vanligt ungdomsförebyggande narkarbete. Det är inget konstigt egentligen, med inslag av utlänningslag. Finns man med i en asylprocess och är under 18 så tas man inte i förvar. Det händer inte. Det kan hända vid något tillfälle om personen tidigare har sökt asyl i ett annat EU-land, så kallad Dublin-överföring. Då kan det bli ett förvarstagande med det 72 plus 72 timmar. Så är man under 18 i asyl, inget förvarstagande. Om man då fyllt 18 och har fått sitt avslag, ärendet är överlämnat till polis, då har vi arbetsuppgiften att ta personen i förvar eller att han ställs under uppsikt. Och finns man ute i en kriminell område med unga omkring sig, då är man och blir en kriminell förebild som leder de yngre. Så för oss är det viktigt att ta brottslingarna först. Då agerar vi gränspolisen fullt ut. Och det är så tydligt, precis som i annan ungdomsbrottslighet, får man bort de äldre vargarna så blir det lugnare i gruppen. Så där är våra två spår. Väldigt tätt samarbete med socialtjänst. Inga problem med sekretess överhuvudtaget. Om ungdomen erkänner ett narkbrott eller något för socialtjänst, så får inte vi det tillbaka. Det är en 2-årsregel och det stör inte oss ett enda dugg. Vi använder alla de här narkbrotten som underlag till socialtjänsten för att kunna skapa insatser. Bra TA och bra UL. TA är teknisk avlyssning, hemliga tvångsmedel och bra uppgiftslämnare. Det här är en väldigt viktig sida när jag pratar med poliser. Jag föreläser mycket för våra egna turlag. Långsiktighet och kontaktskapande. Du behöver inte tycka om de här ungdomarna, men då visar du respekt och att du är lite nollställd i ansiktet och inte blänger på dem. Och släng fram, här är mitt nummer om du har några problem. Då kommer man att få underrättelse tillbaka. Man får liksom gå lite bakväg från polishållet. Den här håller vi på att arbeta fram för att de ska förstå, vad är det för något polisen vill med mig? Man har haft en annan erfarenhet av poliser. I Marocko så får man en smäll och så tar polisen deras hasch och röker själva. Det är vad de säger själva till oss. Sen om det stämmer eller inte får vi se som en sanning och modifikation. I Spanien så slår de lite lösare, Frankrike lite bättre och så vidare. Så vad vill polisen i Sverige? Det här är något som vi ska översätta till dari och till arabiska. Vi gör även en interaktiv grej, en liten app som vi har i mobilen för att visa fram en talad med röst, eftersom en hel del analfabeter inte kan läsa. Vad är det som kommer att hända? Varför ska jag in i en polisbil? Vi slipper en fight för att man är rädd. Och de förstår vad det som ska hända. Det är ett barnperspektiv i det hela. Ofta så stannar man inte på en polisstation. De behöver veta vad kommer att hända följande tid. Vi ser att det är viktigt. Fram tills nu har vi ofta en tolk via telefon eller Google Translate. Det här kommer att hända. Vi tar de här 10 minuterna på gatunivån. De är viktiga. Och så har vi hela det här som jag kör med polisen mycket. Skriv en SOL 14. Vi har något som heter UNDUP, underrättelseuppslag, spaningsuppgifter. Kopiera texten till det. Skriv in det i en SOL 14 och det skickas iväg till socialjouren. Likväl som vi inte sätter igång spaningsinsatser på en enda underrättelse, så tar inte socialtjänsten ett LVU på grund av en orosanmälan. Det måste komma in ett flöde. Det här kan inte polisen. Vi försöker bli duktigare på det. Det måste finnas en kedja från gatunivån upp till socialhandläggaren som kanske sitter i Kiruna och aldrig har träffat andra som hon har ansvar för eller han har ansvar för. Väldigt viktigt för oss. Och en kille som sa, jag ska göra det sista här så ni inte blir stressade av tiden. Det blev en fight inne på arresten. 6 poliser på en 15-åring som blev helt galen. Polisen hade haft hat i blicken när han tittade på honom direkt.
stämde, och en dum polis, hatade marokkaner. Och det ser den här killen direkt, de läser av människor jättesnabbt. Och vill man fighta ska man få det, och man har alltid lagstöd till det, nästan. Men det är otroligt onödigt. Man kan ha ett annat arbetssätt. Man behöver inte tycka om det, man kan köra en respektfull stil. Och ska. Svart i själen och på bildspelet. Tack! Christian. Även här så öppnar vi upp för frågor. Jag skulle säga att man Malmö är ju genomfart, kommer ju alltid in och drar snabbt, det är våran bild. Och man har inte samma heroinlangarled, vi har västafrikanerna som langar heroinet i Stockholm, jätteetablerat. Kanske 10 stycken står en förmiddag på Plattan. Det skulle jag i korthet säga orsaken. Någon mer fråga? Jag kan passa på att ställa en fråga. Hur, i diskussion med kollegor runt om i landet, hur ser det ut? Är det en liknande bild som ni får ta del av? Det där är lite olika. Det har ju svängt lite grann. Jag pratade med Malmöpolisen första gången för 3 år sedan, så nämnde ordet ensamkommande. Det var till avbruten och så här, vi kallar dem skäggbarn. Det var det första. Sen har man mjuknat lite grann och börjat förstå att det finns småttingar som far illa och det finns en spridning i det här. Lite kamp inom myndigheten måste jag säga, men det är väldigt mycket utbildning. Regionpolischefen i Stockholm har beslutat att alla turlag ska ha föreläsning av oss. Det är bra. Att man förstår att det finns en annan bild. Varsågod. Du sa att du hade en typ av Jag läste rätt så tidigt om, det var väl våren 16 där, så började övergreppen på boendena inom afghangruppen att komma fram. Man räknade upp 7, 8, 9 stycken där man då i efterhand i domarna efter åldersbedömning, då hade man vuxna män som hade varit på ungdomar. Vi fick ju så många samtidigt, vi ingen hann med, det finns förklaringar till mycket. Det är i min värld ett barnperspektiv att barn ska bo med barn. Vi måste göra det som går för att få till det. Sen om man släpper igenom en av misstag, en 20-åring som då får vara en 17-åring, fine, det gör vi ingenting. Men att det blev sådana spridningar, det blev helt tokigt. Och sen tekniken, att den är bristfällig och knäleder och magnetröntgen och nyckelben och allt det där. Jag ger mig inte in det, för jag kan det inte. Men vi ser effekten med de här vuxna männen som finns på gatunivån och bara hit, ta hit och bestämmer och bossar. Det är farligt ur våran synpunkt. Har du någon fråga? Nej. Då tackar vi dig så mycket, Christian. Tack.